Ja, då så. Jag var tvungen att vända på kameran, visste inte om man spelar in eller inte. Jag tänkte jag skulle visa er ett nytt spö som jag har införskaffat. Det blir nästan en unboxing. Det enda jag har gjort det är att ta av plasten runt spöet. Så att vi kollar över för att se vad det är för någonting i röran här. Det ligger spöfodral i alla fall. Och så öppnar vi spöfodralet. Lite nyfikna misstänker jag. Det är inte så många toppar, det är bara 5 stycken. Här var det lite mer cappingkit och spö. Ni kanske ser igenom vad det är för något. Ja, vi får se. Ja, i alla fall så tror jag att ni ser det här. Här är en topp. Jag tänkte ta ur den då. Nej, jädrar vad den där satt. Nu så. Lägger vi den där. Det brukar vara ett helskott att få bort de här. Det är vilken tjusig färg. Rosa. Det här är nytt. Det sitter redan en bush i ändan på det. Jag ska kolla, jag ska hämta en grej, vänta där. Jag har lite grå hydro här. Nu är det en knut i ändan. Se om den går in. Helt perfekt. Så grå hydro passar i de där busharna i alla fall. Tror att det ska kunna gå att köra in lite grövre också. Det var del 1. Här är del 2. Rätt så robust. Här står det Pink LX. Här är som en förstärkt del där man kan borra i och ha en sidepuller så att säga. Det drar i elastiken åt sidan. Eller så här. Man visar som ni ser. Det var del 2. Del 3 är väl inte så mycket att titta på. De är lite förstärkta här ute i handelen. Lite extra karbon för hållbarhet. Vi får väl se sen längre fram när man ska till Söderhamn. En sak som jag gillar med Tubertini-spöna faktiskt. Finns väl säkert de som inte håller med. Det är att kanterna här är avrundade. Så det blir enklare och de blir inte att stöta mot när man ska sätta ihop spöna igen. Det kan du ju ändå, men det blir lite enklare. Det var det. Så har jag en topp som är lite tunnare än det där. Det är väl deras näst värsta. Och det är väl endast sånt fiske. Jag känner ingen större skillnad på att ha lite grövre toppar än lite tunnare. Kanske om jag jämför den grövsta med den
lättaste, då skulle jag väl känna lite skillnad. Men jag känner inte så mycket skillnad så att det gör mig någonting. Så att jag kan lika gärna köra med den grövsta hela tiden. Det spelar ingen roll. Men jag har en som är lite lättare än den där snäppet under. Och sen är en ännu grövre än den där, men det ska jag köra som cupping kit. Och det är det jag ska ta fram nu och kolla längderna så att det var samma längd på topparna som det är på cupping kitet. Det är en fördel. Så att ni får se om jag filmar då också. Det visar sig. Hej! Så där då. Fortsätter vi med unboxandet. Här har vi delarna nu. Ja, du kan hålla still. Här har en halvmetersdelen. Sitter som tusen. Det här behöver ni inte ta bort. Tubertini TLE 801. Nytt och fräscht. Stoppar ner den igen. Där. Och i den här delen så ska det vara tre sektioner. Jaha. Jädrar vad det satt. Det blir som det är nytt. Jodå, här var det 3 delar. Del 5. Ännu en del som är graverad. Det är del 6 då. Här har vi 13 meters delen. TLE 801. En bra grej. Det är själva bottendelen. Jag vet inte hur bra det syns, men den är liksom, den är lite zigzag här så man känner den. Det blir ungefär, det är glatt men ändå är det lite mer att hålla i. Så känner man liksom med fingrarna. Så det kan jag tänka mig blir bra när man fiskar. Så slipper man titta om man har delen. När delen tar slut. Då känner man det med handen. Så är det bara att ta tag i den och fortsätta fiska. Så den känns riktigt bra. Väldigt annorlunda tyckte jag mot spöet jag hade tidigare. Lite styvare, men den är ju ny så att det är en ny modell. Det kan vara lite annorlunda balanserat bara, men det förra spöet jag hade var också bra, men jag ville byta upp mig lite. Så är det i alla fall. Tubertinis TLE 801. De har en som heter 1601 också med silverdetaljer istället för gult. Det ser ut som guld fast det är gult. Den är ju tyngre
och inte lika styv. Så den kan man väl ha som backup-spö om man skulle vilja där, men går av då går av. Det tror jag inte att jag ska göra. R-grip surface, det måste vara den här delen som är lite räfflad här. Synd att det inte syns. Jag visar ämnet i fallet. Ni kanske ser det är lite zigzag-mönster som man känner med fingrarna. Så det blir nog kanoners det här. Sen är det bara ut att testa. Tack och hej, prenumerera, glöm inte det. Det är på det viset jag får kanalen att växa.